Nu vill Yngve komplettera lite. Ja, det... Vänta, jag ska se så att jag spelar in. Ja, det gör jag. Okej. Okej. Jag vill gärna komplettera med att det blev ett helt annat... vad ska vi säga? Miljön blev helt annorlunda. Och för att det fläktarna gör, det är ju att de suger åt sig kalla luften som är efter golvet och blåser upp det Genom genom elementet. elementet, så lufttemperaturen ändras ju på en gång, och då ökar ju också gradtalet. Ja, och framförallt i golvet, eller Ja, hur? visst. Det var det ni märkte. Ja, jag hade ju från första stund temperaturmätare, så jag kunde se precis hur temperaturen ökar undan för undan. Ja, okej. Så att det, jag är helt nöjd. Ja, vad bra. Tack ska du ha. Ja, det var så lite så.